In my opinion, the world now is really scary and frightening. No one knows what will happen next. And in the future, I think the world will be much better. It will be peaceful and everyone will be happy. Dans ma vie, qu'il a changé, c'était que moi je perds mon ami et moi j'ai besoin de faire trop de travail dans mon iPad et pourquoi personne est morte de le coronavirus et dans le futur, je pense qu'il va trouver les choses et tout le monde va être bien. Hola, vamos a hablar del bichito de fuera. Tenemos que lavar las manos, no podemos salir de casa. El bichito es peligroso y cuando se acabe todo eso, podemos salir, jugar, ir a la escuela, comprar chuche que hay en la plaza. Y podemos abrazar a los amigos también. Y también podemos abrazar a la familia porque cuando se abraza a la familia, podemos jugar la familia entera aqui em casa. Esses dias que eu tô em casa, eu conheci uma amiga pela varanda, que o nome dela é Isabela. Ela mora no 6º andar e eu no 7º. Aí a gente brincou de Lego, de fantasia. A gente conversou pela varanda. Eu fiz as lições de casa que a professora encomendou pra gente fazer. E só. That it's very bad because people are getting the coronavirus and getting very weak and almost dying. So you need to wash your hands and you have to wash it with soap and water. So what you have to do is you have to turn on the tap, then wet your hands, then put soap on your hands and wash them for 20 seconds. Then rinse your hands. Sadly, I think lots of people will have died. The end. Jag tycker det är stressande och jag är rädd för vissa som är i en riskgrupp eller som är gamla. Jag tror att vuxna kommer börja tänka om lite och inte bara behandla djur så där eller slänga saker på marken hur som helst. Att folk är lite mer försiktigare. Att inte vara för rädda och vara försiktig. Estamos en casa haciendo trabajo y estamos haciendo mucho trabajo. No podemos salir a la calle porque está el coronavirus. Y algunas veces salimos a la terraza para que nos dé un aire. Come mi sento a casa? Mi sento preoccupata perché è una cosa molto importante che sta succedendo, che noi stiamo vivendo. E anche perché non voglio perdere l'anno. Però mi sento molto rilassata ogni giorno. Tipo, è come una vacanza, bellissima. Però è molto rilassante ogni giorno quando ti svegli. E io penso che quello che succederà quando questa quarantena e questa cosa finirà è che ci sarà come un cambio economico molto grande perché molte cose sono cambiate, persone possono andare a fare lavoro, quindi ci saranno tante cose cambiate, credo. Ik vind deze situatie niet leuk. Heel veel mensen liggen ziek in het ziekenhuis en we mogen niet naar school. We krijgen les via de computer thuis. Ik mag niet meer met vriendjes en vriendinnen spelen en ik heb geen sport. Ik mag niet meer mijn oma's bezoeken. Maar aan de andere kant, we verzinnen thuis spelletjes en challenges. En ik stuur kaarten naar mijn oma's. We rijden tenminste minder auto. Daarom hoop ik dat als dit allemaal voorbij is, we het klimaat, vriendschap, school en gezondheid meer gaan waarderen. They canceled my soccer class and my theater class. And now school is canceled too. I miss school. Now I'm doing homeschooling, which is nice. And I think the future would be, I think the people are going to treat each other better.
But yeah, I think like the streets are gonna be cleaner, and I think most of the people can get the coronavirus, but still, I think we're gonna be better as a community. Pour moi, qu'est-ce qui a changé après, c'est que j'ai plus l'école, les avions sont fermés, je peux plus voyager et je peux plus voir mes copines, je peux plus aller au parc, je peux plus aller aux attractions, je peux pas donner la main aux autres et on doit rester un petit peu loin des gens et c'est ça, beaucoup mieux. Et le monde, il va rester beaucoup mieux. Et je crois qu'on pourra mieux respirer. On pourra sortir de chez nous. On pourra donner des câlins aux amis. On pourra se serrer la main. On pourra se donner des gros câlins. Et on pourra respirer beaucoup mieux, le monde aussi. Et c'est ça, et on pourrait rester en paix et en amour. Today the world is really sad, really bad. Lots of people dying in the world of coronavirus. But in the meantime, we have to be happy. And so far, in some time, they only need time to cure it. But in the future, I know it's going to be more better than now it is. Everybody happy and no one will know the word coronavirus. Je pense que ça nous prive de beaucoup de choses. Par exemple, ça nous prive de sortir avec les amis, ou bien aller à la plage, ou bien faire des choses en communauté. Ça nous prive beaucoup de choses. Mais par contre, il y a des avantages. Les avantages, ce sont qu'on profite plus de la famille, on pense à des choses qu'on ne fait pas quand on n'est pas en quarantaine. Quand on n'est pas en quarantaine, on pense qu'à sortir avec les amis, faire plein de choses, faire du sport, et puis c'est ça. Je pense que le monde sera en train de réfléchir à comment faire les choses comme elles le sont en quarantaine, mais sans la quarantaine. Par exemple, là, pendant la quarantaine, le monde, il peut respirer un peu. Les gens sortent moins, ils polluent moins. Et puis, les gens vont penser comment est-ce qu'on pourrait faire la même chose, mais sans la quarantaine. Ma vie a changé beaucoup depuis le coronavirus a commencé parce que maintenant je dois travailler de la maison, je dois travailler dans mon iPad et je vois pas trop mes amis. Et au futur, je crois qu'ils vont déjà avoir le médecin. Et même s'il y a le médecin, je veux pas avoir le coronavirus. So I think right now it's not really fun because we're locked in our houses. There's a lot of people with coronavirus and I don't think it's really fun because there's people suffering and bad things are happening. And the future will be everything fine, normal, even better, maybe. Hej, jag heter Livia. Jag är 12 år och jag bor i Sverige. Och jag tror att coronavirussituationen är en farlig situation eftersom det är ett virus vi inte har ett botemedel för eller mot. Och man kan ju få den vad man än gör. Och det kan också man kan ju lätt tro att det är en vanlig förkylning. Jag tror också att det sättet de flesta reagerar är inte så bra heller eftersom de flesta reagerar antingen genom att säga nej men det kommer gå bra för jag är inte med de som brukar in the age risk av de som brukar få coronaviruset. Så jag kan göra det jag brukar göra. Men de tänker inte riktigt på har de några grannar som kanske eller syskon eller vänner som kanske skulle drabbas av det. Och sen så finns det också de som går till butiken och köper all toalettpapper eller all mat som finns. Och jag förstår om du köper lite mer. För att det är alltid bra att ha lite till. Men om du köper allting så kan inte andra köpa alls. Och då är de i en dålig situation för att du köpte allting. Dessutom är det lite dåligt att de flesta skolorna är stängda. Eller typ att de flesta inte dyker upp. Inte att jag säger att de inte borde stängas. Men de flesta barn stannar då bara hemma hela dagen.
Och de rör inte på sig, de sitter hemma, de får ingen frisk luft. Och det är inte bra. Jag tror att situationen kommer ha en stor effekt på världen inom flera områden som till exempel ekonomi och hälsa. Men det kommer också ha en stor påverkan på de som till exempel missar flera dagar av skolan eftersom deras skola inte har distance learning. Men också på de som inte har mycket pengar och brukar typ lita på skolmaten för att få mat. Eller de som lever i en abusive household. För att de kommer vara fast där i väldigt länge. Och det är det är inte tryggt. Det är ingen safe environment. De kommer ha det mycket svårare än de flesta av oss. Och det är viktigt att om vi kan hjälpa några av dem så gör vi det genom att till exempel ta med mat till dem som är lite äldre och inte vill gå och köpa mat för de är rädda. Eller de som inte har råd, bara ge dem lite mat. Men det jag vill säga till andra barn är att stanna hemma om de kan. Men gå ändå ut liksom lite typ en gång om dagen och ta en promenad, få lite sol och frisk luft. Dessutom borde vi barn njuta av att vara hemma, för det är liksom rare opportunity. The message I would send to all of the children around the world is just make fun of the quarantine and have fun with your life. You're only gonna have this once to spend time with your family, and definitely stay safe. Do a lot of the things that the government is saying because they're saying to wash their hands. Definitely do take precaution, but also try to make the best of it in quarantine and stay safe.